that's not anything. Ja, då får vi sätta motorn av den skriver ju som ett uva. Det är lite mer gas. Ja, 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 så det tror nog att få ner om man så får, men det är inte helt sant. Så ju rätt man gjorde nå då. Jo, jo, jo. Nej, må du slutte. Nej. Han går så sinnssykt urett på mellomhjulet, så jeg må ta høyreholdet, vet du. Ja, den toppen er fast. Og der kommer Det bara löst hela flyet. Nej, antagligen så fastar den eller till brott på landet. 2 kilometer med rullebana. Det är bra. Perfekt. Nej, jag är nöjd. Ja, det var.